I vår uppdrag för kund så hjälper vi kunderna att förbättra sin logistik genom optimering av sina flöden och processer. Vi hjälper dem att maximera nyttjandet av transportvolymer och vi hjälper dem också med att säkerställa kvaliteten genom hela logistikkedjan. Sweco medverkade i projekteringen för Södra Cell Värus senaste investering. Och det innebar att de nästan fördubblade sin massakapacitet och även att fabriken gjordes ännu mer energieffektiv. Och så inom el och automation så har vi ju möjligheter på Sweco att hjälpa kunder med att reducera energiförbrukningar på olika sätt. Och där har vi då resurser både inom kraft och inom automation. Inom industrin så kan vi ju fjärrstyra rätt mycket och programmera och parametrera med hjälp av telefoner, så att det är fabriken på fickan så att säga. Det händer spännande saker i branschen. Vi vill hjälpa våra kunder med att använda den nya tekniken och vi vill effektivisera byggprocesser genom att använda till exempel VR och AR. Fördelen är ju att man kan gå in i anläggningen innan den är byggd för att hitta eventuella förenklingar man kan göra. En av våra större kunder som är Göteborg Energi hjälper vi med effektivisering av fjärrvärmeproduktion och distribution. Vi moderniserar, vi byter ut styrsystem, vi byter ut de elektriska apparatskåpen som driver processen så de får nya fräscha komponenter som håller kanske 20-25 år till i framtiden. Vi säkrar produktionen åt kunden. Trycket ökar på sjukvården i Sverige och i och med det så får logistiken en central roll för framtidens sjukhus. Det handlar om effektiva flöden, lagerhållning, informationshantering och resursutnyttjande. Allt detta är ju givetvis en förutsättning för att man ska kunna bedriva vård med patienten i fokus. Det som jag gillar på Sweco är att vi är olika. Vi har olika kunskaper, vi har olika utbildningar och vi är på olika ålder. Så vi har en bred kunskap inom industribranschen och det som gör Sweco industri är unikt i den här branschen. Jag tycker gruvbranschen är oerhört spännande att jobba med eftersom det är ett otroligt driv och en teknisk utveckling och hela tiden utmaningar som man står framför både som konsult och branschen som sådan. Det är miljökrav som ska tillgodoses och uppfyllas. Det är prispressade marknader på metaller och mineraler. Det är mycket att sätta tänderna i. Största förbättringen med sopsug är att man slipper tunga transporter i bostadsområdena och så kan man bygga tätare. När kunden väljer att uppgradera så får han många fördelar. Han får ett tillgängligare system och en högre driftsäkerhet. Och han får även möjlighet att optimera och styra sin anläggning på ett bättre och effektivare sätt. Tekniken finns där, men jag möts ofta av frågan, är vi redo? I allra högsta grad, säger jag. Titta bara på all teknik vi använder i hemmet. Vi bokar resor, vi navigerar, vi kan titta i telefonen och se vart närmsta restaurang är. Konsten är bara att applicera det här på våra lösningar gentemot industrin. Det här är mycket mer av en kulturresa än en teknikresa. Det handlar om beteendeförändring och ett mindset. Och för oss på Sweco är det en naturlig process då vi alltid jobbar med människan i fokus i våra lösningar. Vi på Sweco pratar inte bara om smarta industrier. Vi arbetar med det dagligen.